Så jävla glad blir man när man sätter försäljningsrekord en vecka. Alltså, det går inte att beskriva. Som jag har jobbat och slitit och väntat och längtat. Och jag trodde fan aldrig att jag skulle få uppleva den här dagen. Den känslan av att ha passerat 100 order på en vecka. 100 order är i alla fall för oss jävligt mycket. Jävligt mycket. Och att det sker i kvartal 1 på ett år som normalt sett är en lågsäsong. Det är helt, helt ofattbart, helt obetalbart, helt... jag vet inte fan vad jag ska säga nästan. Det känns verkligen som att vi har nått en milstolpe. Jag menar, alla företag når väl någonstans olika nivåer. Och det känns som att vi har tagit ett stort steg framåt. Så att, det är helt fantastiskt. Vilket slit och vilka fantastiska kunder vi har som faktiskt väljer att handla hos oss. Så att något rätt gör vi förhoppningsvis. Det är så jävla gött! Och nu ska jag gå hem och hålla fredag. Och njuta av det här över hela helgen. Och sen på måndag är vi tillbaka. Och fortsätter att bygga Sveriges bästa butik för arbetskläder och skydd på nätet. Ha det bra! Ciao!